Man ska helst springa i trappor för man ska se. Kanske man kan komma upp lite skugga. Nu håller jag den fri hand. Nej, det funkar inte. Det blir inte riktigt optimalt att hålla den så här. Man ska hålla händerna. Man ska hålla den så. Jag testar att gå runt lite grann så här. Nu håller jag ut den starka. Jag känner hur skakigt varje gång man tar ett steg.